Mitt namn är Maja. Innan jag kom till Stockholm bodde jag i en liten by. Det var tyst. Det fanns lite arbete, lite pengar och lite hopp. Mina föräldrar dog när jag var yngre. Därför bodde jag hos min moster. Hon var inte elak, men kall. Det fanns inga kramar, bara regler och tystnad. Men det fanns ett speciellt ögonblick. I skolan stod jag på en liten scen. Det var bara ett enkelt teaterstycke, men för mig var det allt. Människorna lyssnade på mig. Verkligen lyssnade. Jag var inte rädd. Jag kände mig stark. För första gången var jag inte osynlig. Efter det ögonblicket visste jag det. Jag ville bli skådespelare. Många sade att det inte var möjligt. Men drömmen stannade kvar. Varje dag. Den gav mig kraft. När jag blev äldre tog jag ett beslut. Jag ville gå. Jag ville ha mer av livet. Så reste jag till Stockholm. Jag hade bara en liten väska och min dröm. Staden var stor och högljudd. Människorna var snabba. Ingen kände mig. Jag hittade en liten lägenhet. Den var gammal och trång, men det var min start. Jag var tvungen att arbeta för att leva. Jag tog varje jobb. Café, städning, små butiker. Det var hårt. På kvällen var jag trött, men jag fortsatte. Vid sidan av gick jag på auditions. Små chanser. Ibland stod jag bara i bakgrunden. Jag sa inget, jag rörde mig bara. Men det kändes speciellt. Jag var närmare min dröm. För ett ögonblick glömde jag allt annat. Bekymren, tröttheten. Jag kände mig levande. Men rädslan stannade. Rädslan att det inte räcker. Att jag inte är tillräckligt bra. Kort paus. Jag hoppas att du gillar berättelsen hittills. Om du inte bara vill lyssna på svenska, utan förstå och tala det, har jag skrivit en bok. Korta spännande berättelser på lätt svenska som hjälper dig steg för steg. Finns nu online. Länk i kommentarerna. Nu fortsätter vi med berättelsen. Ha det så kul. Jag gick på många auditions. Jag lärde mig repliker, övade framför spegeln och gav mitt bästa. Varje gång. Men svaret var alltid detsamma. Nej. Ibland direkt, ibland senare. Men alltid nej. De sa att jag var för ung eller inte passade. I början tänkte jag att det är normalt. Jag måste bara vänta. Men med tiden blev det tyngre. Med varje nej blev jag tystare. Jag tvivlade på mig själv. Kanske är jag inte tillräckligt bra. Kanske är min dröm för stor. Ofta satt jag ensam i min lägenhet och tänkte: varför gör jag det här? Ibland ville jag ge upp. Gå tillbaka till mitt gamla liv. Det skulle vara lättare. Mindre smärta. Men då mindes jag scenen. Den där känslan. Och jag visste, jag kan inte sluta än. En eftermiddag sitter jag i min lilla lägenhet. Det är tyst. För tyst. Jag tittar på min mobil. Inget meddelande, bara tomhet. Mitt huvud är fullt av tankar. Tvivel, rädsla och trötthet. Då ringer det. Herr Berg? Mitt hjärta slår snabbare. Han ringer sällan och ofta är det inga goda nyheter. Jag tvekar kort och svarar sedan. Maja, jag har något åt dig, säger han lugnt. Jag blir genast vaken. Vad då? Frågar jag. Det är inget vanligt jobb, säger han. En rik man söker en ung skådespelare. Jag förstår inte direkt. För en film? Nej, säger han. En privat roll. Dessa ord känns märkliga. Han söker en hustru. Jag är tyst. Och han betalar mycket bra. Jag ser runt i min lilla lägenhet. Allt känns plötsligt ännu trängre. Hur mycket? Frågar jag lågt. Han nämner en mycket stor summa per månad. Min andning blir tung. Så mycket pengar har jag aldrig hört. I mitt huvud kämpar rädsla och hopp. Vad är det för liv? Men jag tänker också på min situation. På alla nej. På de tomma dagarna.
Du måste inte säga ja, säger han. Men det är en chans. Chans. Det ordet stannar. Jag andas djupt in. Jag vill träffa honom, säger jag. Tjej. Nästa dag står jag framför ett stort hus. Det är större än allt jag känner till. Tyst. Perfekt. Mitt hjärta slår snabbt. Jag håller väskan hårt. I ett ögonblick tänker jag gå därifrån. Men jag stannar. Jag ringer på. En stor man öppnar dörren och släpper in mig. Inne är det tyst. Mycket tyst. Allt är rent och perfekt, men kallt. Tomt. Jag följer honom genom långa korridorer. Mina steg ekar högt i mitt huvud. Sedan ser jag honom. Wilhelm. Lång, lugn, i en svart kostym. Hans ögon ser rakt in mina. Jag stannar. Han kommer långsamt närmare. Maja, säger han lugnt. Jag nickar. Det är tyst mellan oss. Sedan pekar han på en stol. Jag sätter mig. Han iakttar mig noga. Inte ovänligt, men inte heller varmt. Bara lugnt. Kontrollerat. Jag vet inte vad jag ska känna. Wilhelm sätter sig mitt emot mig. Hans rörelser är långsamma och precisa. Jag talar direkt, säger han. Jag nickar. Mitt hjärta slår snabbt. Jag söker ingen skådespelerska, säger han. Jag söker en hustru. Jag blir tyst. En hustru? Frågar jag lågt. Han nickar. Varför jag? Han tänker en stund. Du är lugn, säger han. Och du ställer inte många frågor. Hans ord känns kalla. Jag behöver en kvinna vid min sida, fortsätter han. Du behöver inte göra mycket, bara finnas där. Jag känner hur något drar sig samman i mig. Det här är inget riktigt liv. Och pengarna. Han nämner igen den där stora summan per månad. Till det ett hus, kläder, trygghet. Mitt huvud blir tungt. Jag tänker på mitt liv, på min rädsla. Det finns regler, säger han. Inga frågor. Respekt. Och mitt kontor är tabu. Jag sitter tyst. Inom mig är det kaos. Det här är inte min dröm. Men det är en utväg. Du har tid till imorgon, säger han. Jag nickar och går. Ute drar jag in ett djupt andetag. Men mina tankar är fortfarande högljudda. Den här natten sitter jag i min lilla lägenhet. Det är tyst, som alltid. Men idag känns tystnaden tung. Jag ser mig runt i rummet. Allt är samma, men jag ser det annorlunda. Jag tänker på det stora huset. På Wilhelm. På hans erbjudande. Ett liv utan bekymmer. Ingen stress, ingen hunger. För ett ögonblick känns det som en dröm. En enkel väg. Men sedan tänker jag på mig själv. På min by. På de tysta kvällarna. På känslan att inte bli sedd. Och sedan på scenen. På det enda ögonblicket. Fri. Levande. Min dröm var aldrig pengar. Jag ville känna. Jag ville leva. Jag lägger mig men kan inte sova. Mina tankar snurrar. Trygghet eller frihet. Jag går till fönstret. Staden är vaken. Människor går förbi. Alla lever sitt liv. Och jag måste bestämma mig. Jag är rädd. Men jag vet också att jag inte kan fortsätta så här. Sakta blir en tanke klar. Kanske är det här min chans. På morgonen är jag fortfarande vaken. Trött men säker. Jag tar min mobil. Jag gör det, viskar jag. Allt går fort. För fort. Några dagar senare står jag i ett stort rum. Jag bär en vit klänning. Den är vacker, men jag känner inget. Bredvid mig står Wilhelm. Lugn som alltid. Människorna är tysta. Ingen jag känner. Orden sägs, men känns långt borta. Som om jag inte verkligen är här. Sedan är det slut. Vi är gifta. Så enkelt. Och så främmande. Jag åker med Wilhelm till hans hus. Nu är det också mitt hus. Allt är stort och perfekt. Nya kläder väntar på mig. Smycken, vackra saker. Jag ser mig i spegeln. Jag ser bra ut. Men jag känner inte igen mig. Jag går genom rummen. Allt är tyst. För tyst. Jag trodde jag skulle bli lycklig. Men jag känner inget. Bara en fråga. Har jag gjort rätt?
Tagorna är stilla. Och de förblir stilla. Varje morgon vaknar jag i en stor säng. Allt är rent. Allt är perfekt. Men det känns inte som mitt liv. Wilhelm är sällan här. När han är här pratar han knappt. Hans röst är lugn men kall. Ibland äter vi tillsammans. Vid ett stort bord. För stort för oss två. Vi talar inte, bara tystnad. Sedan går han igen. Jag blir kvar ensam. Jag går genom huset. Långa korridorer, tysta steg. Allt är vackert men tomt. Ingen skrattar. Ingen pratar. Jag har pengar, kläder, trygghet. Men jag har ingen känsla. Ingen närhet. Ingen kärlek. På natten ligger jag vaken och hör bara min andning. Jag tänker på mitt gamla liv. Det var hårt men äkta. Det här livet är lätt, men tomt. Och varje dag växer den känslan i mig. En tomhet som inte försvinner. Med tiden märker jag att huset är fullt av regler. Regler som ingen säger högt, men som alltid finns. En regel kan jag exakt. Jag får inte gå in i Wilhelms kontor. Dörren är alltid stängd. Varje gång jag går förbi känner jag nyfikenhet och rädsla. Varför är den dörren så viktig? Jag frågar inte. Jag har lärt mig att vara tyst. Wilhelm är lugn, men ibland så tittar han på mig länge. För länge. En gång så nämner han min favoritfilm. Jag har aldrig berättat det för honom. En annan gång så talar han om min barndom. Mitt hjärta slår snabbare. Hur vet han allt det? Jag frågar inte, men mina tankar blir högre. Det här huset är inte bara tyst. Det har hemligheter. Och jag är en del av dem. En kväll så går vi på en fest. Jag har på mig en fin klänning. Allt verkar perfekt. Huset är stort, fullt av människor. Musik, röster, ljus. Det är högt, men jag känner mig ensam. Jag står bredvid Wilhelm, ler och säger hej. Jag spelar min roll. Den perfekta hustrun. Lugn. Utan frågor. Människorna tittar på mig. Vissa ler, andra viskar. Jag vet inte vad de tänker. Jag går genom rummet och ser par som skrattar och känner varandra. För ett ögonblick undrar jag hur det känns. Att verkligen vara där. Jag ler vidare. Men inuti är allt tomt. Jag står ensam när en kvinna kommer fram till mig. Hennes blick är stark. Du är Maja, säger hon. Jag nickar. Jag heter Jennifer. Jag var en gång gift med Wilhelm. Mitt hjärta slår snabbare. Jag visste inget om det. Hon ler svagt, men inte vänligt. Så han valde alltså dig också, viskar hon. Vad menar du? Frågar jag. Wilhelm gifter sig inte av kärlek, säger hon lugnt. Han har en anledning. Mitt hjärta slår snabbare. Vilken? Hon gör en paus. Pengarna, 1 års äktenskap. Mer behöver han inte. Jag är tyst. Om han är gift i 1 år får han allt. Om inte går det till hans son. Hennes ord stannar i mitt huvud. Tunga och klara. Och jag? Frågar jag tyst. Hon ser mig rakt i ögonen. Du är bara en del av det. Jag känner hur något går sönder i mig. Jag vill säga emot, men jag kan inte. Ta hand om dig, säger hon tyst. Sedan går hon. Jag står kvar. Musiken är hög, men jag hör bara en mening. 1 år. Bara 1 år. Efter festen ser jag honom för första gången. Han står lite vid sidan. Lång, lugn, men hans ögon är hårda. Hans namn är Peter. Wilhelms son. Han tittar på mig som om han känner mig. Jag går närmare. Så du är Maja, säger han kallt. Jag nickar. Han skrattar kort. Precis så förväntade jag mig det. Mitt hjärta slår snabbare. Vad menar du? Frågar jag. Han kommer närmare. Du är här för pengarna. Precis som alla. Hans ord gör ont. Det stämmer inte, viskar jag. Han ser länge på mig. Ett ögonblick finns där mer än ilska. Smärta. Du vet inte var du har hamnat, säger han tystare. Min pappa är inte som du tror. Jag vill svara, men han går redan. Jag blir kvar. Förvirrad. Efteråt ser jag Peter oftare.
I början bråkar vi bara. Han säger hårda saker, jag försöker förklara mig. Du stannar för pengar, säger han. Jag hade inget val, säger jag lågt. Han tittar längre på mig. Alla har ett val, säger han lugnt. De orden stannar. Med tiden ändras våra samtal. De blir lugnare, han ställer frågor om mitt liv. Jag svarar försiktigt. Jag vet inte varför, men jag litar lite på honom. En kväll sitter vi i trädgården. Det är tyst, för första gången bråkar vi inte. Varför är du här? Frågar han. Jag tänker efter. För att jag var rädd, säger jag ärligt. Han säger inget, men han lyssnar. Verkligen lyssnar. Tystnaden känns annorlunda. Inte kall. Kanske tillit. Dagarna i huset förblir tysta. Jag går ofta genom de långa korridorerna. Allt är stort, men jag känner mig liten. Ibland ser jag fru Andersson, hushållerskan. Hon är lugn och iakttar mycket. Du trivs inte här, säger hon en gång. Jag blir överraskad. Varför? Frågar jag. Man ser det, säger hon bara. Hennes ord stannar kvar. En annan dag frågar hon. Har du sett allt? Nästan allt, säger jag. Hon stannar kort. Inte allt, säger hon tyst och går. Jag står kvar. Min blick går mot kontorsdörren. Gång på gång finns det små ledtrådar. Små meningar. Jag känner det. Det här huset har hemligheter. Dörren till kontoret är alltid där. Tyst. Stängd. Varje dag går jag förbi den. Och varje dag tänker jag på den. Vad finns där inne? Varför får jag inte gå in? I början försökte jag att inte tänka på det. Jag ville följa reglerna. Jag ville göra allt rätt. Men nu är det annorlunda. Nu vet jag att det finns hemligheter. Nu vet jag att allt inte stämmer. Mitt huvud fylls av frågor. På nätterna ligger jag vaken och tänker på det. På Jennifer. På hennes ord. På Peter. På hans blick. Och om igen på den där dörren. Mitt hjärta slår snabbare när jag går förbi. En gång stannar jag. Bara för ett ögonblick. Jag tittar på handtaget. Min hand rör sig lite. Sedan drar jag bort den. Inte än, tänker jag. Inte än. Men jag vet. Den stunden kommer. Och när den kommer, kommer allt att förändras. Dörren lämnar mig inte i fred. Varje dag tänker jag på den. Varje dag blir tanken starkare. En kväll är huset tystare än vanligt. Wilhelm är inte hemma. Jag vet det. Jag känner det. Fru Andersson är i husets bakre del. Korridorerna är tomma. Mitt hjärta börjar slå snabbare. Jag går långsamt genom korridoren. Steg för steg. Mina händer är kalla. Jag stannar framför dörren. Ett ögonblick säger jag till mig att gå. Att vända om. Men jag stannar. Blicken går till handtaget. Min hand rör sig långsamt. Jag pausar kort. Sedan tar jag i det. Mitt hjärta dunkar högt i bröstet. Jag andas djupt in. Bara en blick, viskar jag lågt. Sedan trycker jag ner handtaget. Dörren är inte låst. Den öppnas långsamt. Och i det ögonblicket vet jag. Det finns ingen återvändo. Jag kliver försiktigt in i kontoret. Rummet är stort men mer personligt än resten av huset. Ett skrivbord, hyllor, böcker. Allt är ordnat men inte tomt. Jag går långsamt vidare. Mina steg är tysta. Jag öppnar en låda. Bara papper. Inget speciellt. Nästa också. Mitt hjärta slår snabbare. Då ser jag en liten ask. Jag tar den och öppnar försiktigt. Inuti ligger ett gammalt foto. En kvinna håller ett barn. Hennes blick är varm. Jag tittar närmare. Min andning stannar. Barnet är jag. Jag vet det direkt. Bredvid henne står en man. Yngre, men jag känner igen honom. Wilhelm. Mitt huvud blir tomt. Under fotot ligger brev. Jag läser några ord. Min mammas namn. Känslor. Löften. Jag förstår inte allt, men det är viktigt. Sedan hittar jag en liten dagbok. Jag läser långsamt. Tankar, rädsla, förtroende.
Min mamma skriver om en man. Om honom. Jag förstår inte allt, men nog. Wilhelm var mer än en vän. Jag lägger tillbaka allt, men tar fotot. Plötsligt hör jag steg. Mitt hjärta rusar. Jag stänger allt snabbt och går ut. Korridoren är tyst, men inom mig är inget lugnt. På kvällen kommer Wilhelm tillbaka. Jag sitter i vardagsrummet och väntar. Mitt hjärta slår snabbt. När han går in tittar han på mig. Du är vaken, säger han lugnt. Jag reser mig. Jag måste fråga dig något, viskar jag. Jag tar fram fotot. Min hand skakar. Vad är det här? Han säger inget. Han ser länge på bilden. Hans ansikte förändras lite. Sedan sätter han sig. Sätt dig, säger han. Jag sätter mig mitt emot honom. Det här är din mamma, säger han lugnt. Birgitta. Jag lyssnar tyst. Jag kände henne, fortsätter han. Vi stod varandra nära. Han gör en paus. Min andning blir tung. Och jag? Frågar jag lågt. Du var också en del av det, säger han. Men hans svar är inte tydligt. Inte tillräckligt. Varför gifter du dig med mig? Frågar jag direkt. Han tänker en kort stund. Jag gav henne ett löfte, säger han. Att jag skulle ta hand om dig. Mitt huvud blir fullt. Och det här är ditt sätt? Frågar jag. Ett äktenskap? Han är tyst en stund. Jag ville ge dig ett tryggt liv, säger han lugnt. Men jag känner att han inte säger allt. Och just det gör mig rädd. Efter samtalet med Wilhelm känner jag mig inte lugnare. Mitt huvud är fullt av frågor. Hans ord var lugna, men inte klara. Nästa dag söker Fedchuk upp Peter. Jag hittar honom i trädgården. Jag måste prata med dig, säger jag. Han vänder sig mot mig. Du var inne på kontoret, eller hur? Frågar han direkt. Jag är tyst. Jag har hittat saker, viskar jag. Om min mamma, Peter nickar. Han gav dig sin version. Vilken version? Frågar jag. Han kommer närmare. Min pappa säger aldrig allt, säger han lugnt. Mitt hjärta slår snabbare. Vad menar du? Han drar in ett djupt andetag. Han var en del av hennes problem, säger han lågmält. Jag blir förvirrad. Din mamma var rädd, säger han. Och han var en del av det. Dessa ord träffar mig. Det stämmer inte, säger jag snabbt men osäkert. Peter ser på mig. Varför har han inte sagt allt till dig? Jag är tyst. 2 historier, 2 sanningar. Och äktenskapet? Frågar jag. Pengarna, säger han tyst. Det är orsaken. Mitt hjärta blir tungt. Vem ska jag tro på? Jag vet inte. Den natten kan jag inte sova. Jag ligger i sängen och stirrar i taket. Mitt huvud är högljutt. Wilhelm, Peter. 2 sanningar. Jag sluter ögonen, men tankarna stannar. Jag ser fotot av min mamma. Hennes blick är lugn, men också sorgsen. Jag försöker minnas, men allt är suddigt. Bara en känsla finns kvar. Värme och sedan tystnad. Jag stiger upp och går till fönstret. Utanför är det mörkt. Precis som förr i mitt rum i byn. Jag var ensam. Utan svar, precis som nu. Vad är sanningen? Viskar jag. Ingen svarar. Jag tänker på Wilhelm. Lugn, kontrollerad. Sedan på Peter. Ärlig, sårad. Båda känns äkta. Och just det gör det svårt. Jag sätter mig på golvet. Mitt huvud i händerna. Jag är rädd. Inte för dem. Utan för mitt val. För jag vet. Jag måste välja. Vem jag tror på. Och vad jag verkligen vill. Nästa kväll står Wilhelm framför mig. Jag sitter i vardagsrummet. Det är tyst, men något är annorlunda. Maja, viskar han. Jag ser på honom. Hans ögon känns öppna. Jag har inte sagt allt, säger han. Mitt hjärta slår snabbare. Jag vet, svarar jag lugnt. Han kommer närmare. Jag ville skydda dig, säger han. Från det förflutna, från mig. Jag lyssnar. I början var det ett löfte, säger han. Och också pengarna. Hans röst blir lägre.
Men sedan förändrades något. Jag håller andan. Jag har känslor för dig, säger han ärligt. Ett ögonblick är allt stilla. Jag har väntat länge på sådana ord. Men nu är det svårt. Varför nu? Frågar jag tyst. För att jag var rädd, säger han. Jag känner hur mitt hjärta blir tungt. Kärlek eller trygghet. Sanning eller pengar. Jag går långsamt genom huset. Allt finns här. Allt jag trodde jag ville ha. Men vill jag det verkligen? Jag tänker på mitt gamla liv. Det var hårt men äkta. Jag tänker på mig själv. Vad vill jag egentligen? Inte pengar. Inte ett stort hus. Jag vill ha ett äkta liv. Äkta känslor. Jag andas djupt in. Svaret finns där. Tyst, men klart. Jag går in i vardagsrummet. Brasan brinner lugnt. Jag håller kontraktet i handen. Det känns tungt. Wilhelm står några steg bort. Han säger inget. Jag ser på pappret. På det här livet. Och på det jag har förlorat. Ett ögonblick sluter jag ögonen. Sedan öppnar jag dem igen. Jag klarar inte detta längre, viskar jag. Min röst är lugn men stark. Jag går närmare elden. Kort tvekar jag. Sedan släpper jag pappret. Det faller i lågorna och börjar brinna. Orden försvinner sakta. Jag tittar tills bara aska finns kvar. Mitt hjärta känns lätt. För första gången. Jag vänder mig mot Wilhelm. Om jag stannar är det inte för pengar, säger jag stilla. Utan för att jag vill. Det är tyst, men tystnaden är annorlunda. Äkta. Wilhelm kommer långsamt närmare. Du har rätt, säger han mjukt. Hans röst är ärligare än förr. Han tar sin kopia av kontraktet och river sönder den. Bitarna faller på golvet. Inget kontrakt längre, säger han. Jag ser på honom och ser honom verkligen för första gången. Jag vill försöka, säger han lugnt. Jag nickar. Jag med. Det är inte ett perfekt ögonblick. Men det är en början. Dagarna efter är annorlunda. Lugnare. Ärligare. Vi pratar mer. Och tystnaden känns inte längre tom. En tid senare förändras mitt liv igen. Men denna gång på ett annat sätt. Jag går igen på auditions. Inte för att jag måste, utan för att jag vill. Jag står åter framför kameror. Framför människor. Mitt hjärta slår snabbt. Men nu är jag inte rädd. Jag är inte längre flickan som gömmer sig. Jag är starkare. Säkrare. Jag känner mig själv bättre. En dag får jag ett samtal. Jag håller mobilen i handen. Mitt hjärta slår fortare. Maja, vi vill ha dig, säger en röst. Jag säger inget ett ögonblick. Jag kan knappt tro det. Verkligen? Frågar jag tyst. Ja, säger rösten. Du får rollen. Jag sluter kort ögonen. Ett litet leende kommer på mina läppar. Denna gång är det äkta, inte spelat. Jag har klarat det. Inte genom pengar, inte genom någon annan, utan genom mig. Genom min egen väg. Senare står jag i huset och tänker tillbaka. På mitt gamla liv. På tvivlen. På rädslan. Och på stunden vid elden. Mitt beslut. Mitt hjärta. Nu vet jag. Det var rätt väg. Kort avbrott. Om du just nu hör svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre har jag skrivit precis rätt sak för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk finns nedan i kommentarerna. Jag står vid fönstret och ser ut. Staden är levande. Människor går förbi. Bilar rullar. Lampor lyser. Och jag står här och tänker tillbaka på allt. På min lilla by. På tystnaden. På ensamheten. På alla dagar när jag trodde att jag inte dög. Jag minns Stockholm. Min lilla lägenhet. Alla auditionerna. Varje nej. Och sedan tänker jag på det stora huset. På pengarna. På kontraktet. Jag trodde att det var framgång.
Jag trodde att det var vägen till ett bättre liv. Men jag hade fel. Jag fann inte framgång. Jag fann något annat. Jag fann sanningen. Sanningen om mig. Jag har förstått att pengar inte är allt. De kan lösa problem. Men de kan inte ge ett äkta liv. Ingen äkta känsla. Ingen äkta lycka. Lycka kommer inifrån. Från val. Från mod. Från ärlighet. Jag tänker på stunden vid elden. På kontraktet som brann upp. Det var inte bara papper. Det var min rädsla. Mina tvivel. Mitt gamla liv. Och jag släppte det. Jag valde mitt hjärta. Ett äkta liv. Äkta känslor. Och just det förändrade allt. Idag vet jag. De bästa besluten är inte de lättaste. Utan de ärligaste. Om du gillade den här berättelsen och vill förbättra din svenska, titta i kommentarerna. Där finns en länk till min bok. Det är korta berättelser för att lära sig svenska. Lätt skrivna, men fulla av känsla. Perfekta om du vill förstå svenska bättre och läsa spännande historier samtidigt. Tack så mycket.